Hej och välkomna till den här videon där vi ska titta på hur man kan implementera en enkel ficklampa som man kan toggla av och på med en knapp. Jag ska även visa hur man döljer vapnet och tar bort möjligheten att skjuta i first person templaten så man slipper ha med det. Så steg nummer ett kan vara att vi går in i first person, förlåt, content och first person BP. Vi ska till vår first person character. Så kan vi ta och lägga in vår ficklampa här direkt. Så vi har i viewporten, så kan vi gå på component, add component och söka på spotlight. Så vi får in en sån här. Ska vi se om man kan få tag i, dra ut den lite grann. Nu är den ju felriktad här, så vi kan få ta och trycka på E för att rotera den. 90 grader, så ganska korrekt ut. Och så vill vi placera den så att den känns någorlunda rätt. Och vi har ju det övre vapnet här som är det vi ser i spelet. Kan vi ta och försöka matcha in det mot det på ungefär. Så borde det kännas ganska korrekt till vart karaktären är. Ta ändra stegen här till lite mindre så man kan finlira lite med det. Ja, där någonstans. Blir nog utmärkt. Så vi har med ett ljus. Vi kan då när vi ändrar här också direkt dölja vapnena. Så jag klickar på det översta. Bläddra ner tills vi hittar där rendering och så bockar vi visibility. Gör samma sak för nästa vapen, så blir de osynliga. Vi kan även ta nu ficklampan, för nu kommer den vara låst till den kommer vara med, men kommer synas framför oss, men den kommer inte följa med kameran. Den hamnar bara beroende på var den hamnar, så vi vill se till att den gör det och vi kopplar den till vår first person camera här. Så vi tar, vänsterklickar och drag and droppar fast vår spotlight first person. Så vi kan koppla där. Vi kan trycka på compile. Vi kan nu också, för nu har vi dolt vapnen, vi kan fortfarande skjuta de här bollarna. Så då kan vi gå in i eventgrafen och hoppa upp här till spawnprojektalfönstret. Och det är de här inputsen som styr detta. Så då kan vi helt enkelt koppla lös dem. Och då kan vi trycka hålla in allt och vänsterklicka här. Så, och även på den här. Så har vi kopplat, frikopplat inputknapparna från allt annat som sker. Så om vi tar nu compile. Och trycker save. Och så kan vi ta och testa. Trycker på play. Nu är vapnen borta. Jag vänsterklickar. Jag kan inte skjuta. Och jag har en lampa. Den syns inte så bra nu i den här ljusa scenen. Men om vi går mot väggen här till exempel. Så ser vi att vi har en ficklampa som följer med skärmen. Men nu ska jag ta och lägga in också så man kan slå av och på denna. Så kan vi gå in i settings. Och så tar vi project settings här. Och när den har startat så kan vi bläddra här på vänster sidan, så ser vi under Engine finns en meny som heter Input. Om vi klickar på den så har vi våra Action Mappings och lite andra saker. Styr rörelsefunktioner. Och här på Action Mappings kan vi ta och lägga till den. Så vi klickar på plusset. Vi kan döpa den till Flashlight. Och sen får vi välja en key som vi ska mappa den här till. Så vi klickar här på drop-down-listan här. Tar Keyboard. Och vi har interaktionsknappen på E, så flashlight känns logiskt kanske då att ha på F. Så vi letar upp den, klickar där. Så är den kopplad till den här action mappingen som vi kallar för flashlight. Så behöver vi inte göra något mer här, kan bara stänga ner den. Och så får vi gå in i vår first person character blueprint igen. Och lägga till här på eventgrafen en funktion för detta. Så vi går ner där det finns lite plats. Och då på vänstra sidan så har vi ju alla komponenterna. Då kan vi ta vår spotlight och drag and droppa in den i scenen. Så vi har Spotlight, en referens till den. Den kan vi dra ut den från och så väljer vi och skriver in Toggle. Och tar vi Toggle Visibility av och på. Och så måste vi koppla någonting som styr detta, så vi kan dra ut den där. Och så kan vi söka på vår action mapping vi har lagt till. Så vi söker på Flashlight. Och då har vi en Action Events Flashlight. Och då har vi det här kopplat. Så borde vi, kan vi ta också markera alltihopa och trycka på C. Om vi vill ordna upp lite. Flashlight. Man stavar det här lite mer noggrant också. Flashlight. Toggle. Så har vi lite pejl på vad som pågår här. Trycker på compile. Och på save. Och så testar vi igen. Den går bort hit så man ser den. Här har vi lampan. Trycker på F. Och den stängs av. Och F. Och på. Så nu har vi en ficklampa. Man kan toggla av och på med F-knappen.
Sen får man ju anpassa den lite. Nu är det som sagt en väldigt ljus scen. Om man har lite mer mörkare belysning och inomhusscen, så kanske så man till och med vill ha en starkare ficklampa. Då kan man gå in i first person character här. Välja viewporten som man har lampan. Och här då ta spotlighten. Och helt enkelt som en vanlig lampa kan man ändra intensiteten. Kan ändra, dra på den lite mer. Kan ta den här attenuation radius. Dra upp den lite. Kanske en inner cone. Skulle kunna byta färg också till något lite mer varmare ljus. Och så, trycker OK. Compile och save. Kan vi se om vi får någon skillnad. Ja, lite skillnad ändå. Lite starkare. Men där får man anpassa lite så att den blir som man vill ha den helt enkelt. Det var allt för denna video. Tack för att ni har lyssnat.